De underbyxor man eventuellt hade, de var ju öppna i grenen. Så att när man hade mens, då fick det komma på kjolarna. Mm. Nu så ska vi prata om mens, menstruation, mensskydd. Ja. Sådana här. Och det ska vi göra tillsammans med Denise Malmberg. Ja, hej! Hej! Du, här sitter du och jag på Arlanda. Landa. Av alla ställen. Ja. Ja, men vi hade lite svårt att få till en träff, så till slut så blev det. Ja, men det går bra. Vi ska prata om mensskyddens historia. Ja, det är en jättespännande historia. Ja. Idag så, ja, vi klarar oss inte utan. Men vi behöver inte gå så där förskräckligt långt tillbaka i tiden. Så var det inte alls en självklar sak att ha. Den här är ju en modern sanitetsbinda. Och liksom dess förfader, tänkte jag säga. Den kom i slutet av 1800-talet, va? Ja. Var det så då att alla bara, woohoo, sprang till affären och... Nej, det var så här. Det fanns två saker. Ja. De här som var i affären, de var jättedyra. Ett paket med sju... Alltså att man kunde byta en gång om dagen. Mm. Motsvarar ungefär en 400 kronor på ett paket idag. Ja. Så att det var ju bara de som hade råd. Men sen fanns det också, det började växa fram, det finns någonting som heter ljusvekegarn. Mm. Och det började faktiskt att bli hyfsat billigt. Så då kunde man ute i stugorna virka och framförallt sticka binder. Man kunde ju också sy. Ja. Så det här är alltså en virkad. En binda? Ja. Sånt hade man. Och då förstår du, så gjorde man så här att man kanske, man fyllde nog här i. För som du ser, det här rinner ju bara rakt igenom. Ja, precis. De här tvättade man ju. Ja, precis. Så det här är en flergångs. Den skulle man ha. Sen kunde man ha, om det var många flickor, då hade man, sydde man fast sina initialer, va? Så att man fick tillbaka sina. Va? De som inte bodde i stan. Ja. Man brukar säga allmogen. Ja, allmogen, ja. Lite mer på landsbygden. Ja. Jag vet att det fanns också där lite andra typ. Ja, så man hade ju då, innan man fick, för det här, vi måste ju komma ihåg att man hade inte pengar på samma sätt. Va? Och så kommer ni ihåg att underbyxor var inte självklart. Nej. Och de underbyxor man eventuellt hade, de var ju öppna i grenen. Det var luftigt. Det var luftigt. Mm. Så att när man hade mens, då fick det komma på kjolarna. Mm. Och man hade det man kallar för särk, alltså en slags, ska vi kalla det för underkläd. Det var grovt och stickigt och så. Ja. Och den nedre delen, den var ofta lite mörkare tyg. Så då fick blodet komma där. Ja. Visst fanns det ett, att man hade något uttryck där man sa... har du på klä, ja. Har du på klä. Ja. Och det är klart, ja, man kunde samla mossa. Och lite utav som fanns i naturen, tidningspapper. För alltså, man måste komma ihåg också att då så behövde man använda allting. Mm. Det var ingen slit och släng, va? Utan varenda liten sak skulle man liksom använda till det yttersta. Så det fanns inte. Mm. Och tyg var väl, alltså det var värdefullt. Ja. Det har ju så svårt att förstå det idag. Nej. När blev... bindan där. Liksom en del av vardagen. En del av vardagen för liksom. De här som vi säger köpebinder, det kan man väl säga att någonstans slutet 40-talet, början på 50-talet, då sker den stor gång. Ja. Det är faktiskt i samband och efter andra världskriget. Därför att då får man väldigt mycket hygienprodukter. Mm. Blöjor och allt vad det är för någonting. Det blev hett med hygien. Ja, det blev hett. Ja, men vad bra, Denise. Mm? Tusen tack. Ja. För att du ville berätta. Jag tycker det är hur spännande och jag tycker det är så roligt med mens. Och vi behöver veta mycket mer. Och vi ska inte skämmas. Vad tror du du skulle få för de här om de blev värderade på Antikrundan? Jag vet inte. Det vore jättekul. Ja, det skulle man testa. Det borde gå till.